Vad heter dotter egentligen? Ingen aning. Åh nej, det här har jag hört. Johanna. Åh, är det Johansson? Nej, Johansson. Jansson. Åh. Danny Saucedo fyller år i helgen. Hur gammal blir han? 38. 38. 38. Han blir 38. Vad heter sångaren i Lasse Stefans? Olle. Olle Jönsson. Olle. Olle Jönsson. Albin kom tvåa i vilket tv-program? Idol. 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 Vem har fler än 400 000 följare på TikTok? Lia Larsson. Lia Larsson. Jo, men det är såklart. Det är Lia. Ja.